Kära vänner, välkommen till Hjälbys Sven här. Vilken utrustning börjar jag då starta med om jag då ska filma och lägga upp på YouTube om jag är nybörjare? Väldigt enkelt tycker jag. Man kan ju starta precis här, en mobil. Det är liksom väldigt bra. Man behöver inte ha kanske i början en dyr systemkamera. Jag har också börjat med mobilen i början och det funkar. Men det är ett par grejer man behöver ha. Det är typ ett trebensstativ med då fäste för mobiltelefon om man då ska filma typ på en fast punkt. Ska man promenera med kameran så bör man nog ha lite annan utrustning. Jag tänker då en gimbal. Att det inte ska bli fladdrigt. Det kan bli lite jobbigt att titta på. Det är många som man har sett då som filma ute på nätet, lagt upp och det ser rent ut sagt för taskigt ut. Ursäkta mig, men det ser för jävligt ut. Jag är ju lycklig ägare en iPhone 8. Man kan även ha en annan iPhone eller valfri telefon, men det är viktigt det med ljudet. Det finns ju att köpa Rode SmartLav, alltså det är då en mygga som man då ansluter. Men nu är det ju så här att det saknas ju en port då på iPhone 8. Men då får man ju med en liten adapter när man köper telefonen. Och det är väldigt enkelt då att bara ansluta Vips och sen in då i Lightning-porten där. 1-2-3 har man en lösning på det hela. Om man vill ha ett lite bättre ljud. Och då inne på en annan grej. Om man då ska filma och man vill röra på sig. Gimbal. Jag ska visa en gimbal. I den här fina väskan från Cyanon. Tror jag man uttalar det. Finns det en liten extra grej här som man då sätter sin mobiltelefon i, och den här, den är liksom guld när man väl har lärt sig den. Nu är det inte så svårt, man monterar dit telefonen på någon vänster arm, klämmer fast den och startar upp enheten. Vips har man då en väldigt stadig när man då går och filmar. Och jag kan rekommendera att köpa in en sån här. Jag kommer länka ner till vad det här är för någonting. Vad den kostar och vad man kan köpa någonstans. Och likadant mikrofonen. Den passar även på en Android och den här också. Jag har gjort ett par klipp ute på nätet som jag har då filmat i industrilandskapet i Norrköping med min gimbal. Mobiltelefon och jag är väldigt nöjd med resultatet. Så det är någonting jag kan rekommendera. Även om man ska då lägga upp bara på Facebook eller någon annanstans, Instagram. Det är lite jobbigt om man då ska titta på väldigt skakiga filmer. Det finns hur mycket, det finns ju tonvis av dem ute på nätet. Och de är i regel filmade, ursäkta mig, av de som kommer från Indien och Asien. Och har man då varit med lite tag och filmat så kanske man vill ha någonting bättre än sin mobiltelefon. Så har jag ett tips här. Jag har då en Sony RX100. Det här är i och för sig version 5. Men det räcker dock väl med version 3. Det kan man få för en riktigt hygglig peng. Det här är liksom absolut den bästa kompakt systemkameran som man kan ha och filma och lägga upp på YouTube med. Fotografera och så vidare. Så det här kan jag rekommendera. Köper man den här jag har. Det är väldigt mycket pengar. Det har kommit till version 6. Den är väldigt dyr. Så jag rekommenderar. Ta en lite äldre modell. Bara för att vara kreativ. Och ett rejält trebentstativ. För att kunna sätta kameran ovanpå
ligger väl mobilen på. Det rekommenderar jag. Och det finns lite mindre stativ då, såna Gorilla Pods med en typ 40-50 cm knappt, som man då kan klämma fast på stolpar och lite så. Alltså, det är väldigt bra. Och ett mobilfäste då, som man kan då sätta telefonen ovanpå stativet. Och vill man ta telefonen så kan man då sätta en lite mindre kamera ovanpå. Så i en framtida film har jag tänkt att visa hur man gör inställningarna perfekt för att kunna filma. Men en mobil är viktigt. Kom ihåg att det blir inte bra att filma i 30 och 60p. Alltså, det är avsett för det amerikanska systemet. Här i Norden, Europa, är egentligen 25. Men det finns ju inte på en iPhone. Det blir 24 bilder per sekund som man får ställa in den på. Och filmar man då i 4K som jag gör med min mobil, då kan man då alltid dra ner kvaliteten till då 1080. Det blir full HD i ett väldigt bra redigeringsprogram, så kvaliteten kommer bli därefter riktigt bra. Jag hoppas jag har inspirerat er att börja filma på allvar, kanske göra lite klipp, lägga upp på YouTube, kanske Facebook. Det var nu känner jag riktigt bekväma. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten ikon i ena hörnet man kan klicka på. Ta även klockan sidan om, så får ni avisering om nya klipp rakt ner i e-mailboxen så fort jag laddar upp dem. Gilla gärna, kommentera gärna. Det är helt okej att trycka på tummen ner om man vill det. Men jag vill ha lite ris och ros. Skriv gärna för guds skull, för ni har ju tja.